Nej, ja. Den är inte det är så stor, men det är fisk. Den är inte stor. Det är här. Fan, ska man få in denna i den här strömmen? Surfa in den om jag går. Tror man har 4x. Ingen bamsing direkt, men... Den är sjukt starkare den här strömmen alltså. Satt den. Nu har jag. Ja, det är kolla som en fighter. En fighter bra. Yes. Oj.
Yes. Fan, där hade jag en. Fan, var den. Men så går det när man inte har hov. Japp! Den är fin! Det var nu. Oj! Den är fin alltså! Aj! Den hög! Och så, jag tror den fastnade i magen eller något. Kommer den vid dig? Alltså jag vågar inte pressa. De är så jävla starka i den strömmen alltså. Nästan backa ner till igen. Kom igen då. Ja, du. Ja, sista biten. Där. Precis framför mig. Där, nu har jag. Ja, vi stod för långt fram. Det var när jag gjorde extremt korta kast. De står i rännan som du stod i. Kolla så stark den är inte så jättestor. Jag tänkte, nej! Ja. Men det går, där hade jag en fin, såg du?
De är starka. Nu har han ingen chans. Ja. Yes. Men nu vakar det här. Japp, nu sitter den. Så. Men dessa verkar vara lite mindre faktiskt. Den står här. Där! Nej! Såg du? Den är inte så stor. Den är fin. Jag vill... Nej. Du, den är riktigt fin, pappa. Nej. Oj, vilket hugg du. Där satt den.